Hej, nu sitter jag i sängen för jag är jättetrött. Eller alltså, jag är inte jättetrött, men jag sitter och vilar lite bara. Nu ska jag byta på Kik och Instagram eller inte så. Ja, men jag riktigt som mitt skal, för det är väldigt roligt. Men jag ska såhär köpa nytt snart, typ imorgon. Ja, men ser ni? Jag måste få en bättre plats. Om ni tittar här. Här är det såhär jätteljust. Så ljust och fint. Och sen kommer man till den här delen. Ser jag skillnaden? Liksom, usch. Så där kan man lägga. Ser ni? Det här är yttersidan. Och det här är mörk. Och det här är liksom det som man... Eller alltså det här är i där iPaden ligger. Och här är liksom där man fyller över. Liksom. Så. Där. Så är det jättelortigt här. Men alltså jag ska köpa nytt till morgon. Och då kanske jag kan ha min mobil eller någon filma. För det ska ju bli... Oj, hjälp. Ja, men... så här ser det ut. Väldigt äckligt. Jag vet inte varför jag gjorde det, men... Jag hade bara ingen lust. Ja, men hejdå.